Hej hej! 325 km i timmen. Ja, det är den hastigheten som världens snabbaste djur kan komma upp i. Det är ju helt otroligt. Och om vi tänker på till exempel tåg som går på höghastighetsjärnväg så kan de komma upp ungefär de här hastigheterna, 320 km i timmen. Men sådana tåg har inte vi i Sverige, utan våra är snabbtåg. Och snabbtåg kan inte komma upp i mycket mer än 200-250 km i timmen. Så det är ju ganska galet när man tänker på det här djuret, hur snabbt det faktiskt kan vara. Vi kan också jämföra det med världens snabbaste människa, Usain Bolt, som kom upp i 44,72 km i timmen. Men vilket djur är egentligen det snabbaste? Ja, det är det vi ska kolla på i dagens program. Så vi kommer nämligen gå igenom de fem snabbaste djuren på våran jord. Och på våran lista så finns det både landlevande djur, men även de djur som når sina topphastigheter, till exempel i luften eller i vattnet. Och det är också viktigt att säga här att de här hastigheterna, ja, det är en estimering, de är kanske inte exakta, och det är ju för att det är så att det är svårt att mäta det här av flera anledningar. Dels är det här vilda djur ute i naturen många gånger, och dessutom så är det också så att det kan variera mycket från individ till individ. Men nu ska vi alltså börja snacka om de fem snabbaste djuren vi har. Det djuret som vi har på femte plats i våran lista är segelfisken, och den lever i tropiska och tempererade hav. Den här krabaten kan komma upp i hela 110 km i timmen. Väldigt imponerande. Och den har en, vad ska man säga, spetsig nos, och den har även en tillspetsad kropp som gör att den fungerar lite som en dartpil och därför effektivt kan skjuta sig fram. Och den har i ögonfallande speciellt då utseende. Och det är bland annat att den har en ryggfena som när den fälls upp är ungefär lika stor som hela dess kropp. Och den här arten tillhör familjen spjutfiskar, och den är väldigt, vad ska man säga, snabb, explosiv och även en god jägare. Den är också sällskaplig och bor, eller lever och jagar gärna i flock, men kan också jaga ensam. Och det som är lite intressant här är alltså när den jagar upp så fäller den ner den här ryggfenan, och sen så skjuter den sig fram och slår till, vad ska man säga, med den här spetsiga nosen sina bytesdjur, så att de blir förvirrade, medvetslösa och många också dör. Och då, bortsett från den här, vad ska man säga, segelliknande ryggfenan som den kan falla ner, så är den väldigt lik världens snabbaste fisk som vi alldeles snart ska presentera. När många av oss tänker på snabbt djur så är det säkert många som tänker på geparden. Den har ju en exceptionell förmåga att kunna accelerera snabbt, och är också mycket spänstig. Och detta gör den till det snabbaste landlevande djuret som finns. Den kommer upp i hela 120 km i timmen. Och den här finns i ett 20-tal länder söder om Sahara, men även ett fåtal asiatiska geparder finns också. Och den kan också accelerera från 0 till 100 på bara 3 sekunder. Men den har också några svagheter. Den kan nämligen inte hålla dessa otroliga hastigheter mer än ungefär 500 meter. Men det gör inte så mycket, för just att den har den här speciella zigzag-hoppen och kan ta skarpa kurvor, så gör det faktiskt att den bara behöver springa 50 km i timmen och ändå kan ta sina bytesdjur. Nästa snabba djur som vi har på vår lista är också en fisk, och det är marlin. Tack vare sin strömlinjeformade kropp är den svarta mölen alltså sedd till att vara världens snabbaste djur i vatten. Och den finns i Stilla havet och Indiska oceanen, i så att säga tropiska och subtropiska hav, men även ibland kommer den in på tempererade. Och då, tack vare den här avlånga kroppen och strömlinjeformade kroppen, får den nästan inget vattenmotstånd. Och den kan därför med hjälp också av sin starka fena, stjärtfena och även bröstfenor, alltså ta sig fram väldigt snabbt och accelerera något oerhört. Den kommer upp i de imponerande hastigheterna av hela 130 km i timmen. Så det näst snabbaste djuret på vår lista är taggstjärtsseglaren. Och det finns två stycken underarter. Den ena, den häckar ifrån Sibirien till Japan och Kurillerna och kan ses vintertid i Australien. Sen har vi den andra som häckar ifrån Himalaya ungefär till sydvästra Kina. Och den kan också ibland ses i Indien och Burma, men annars gillar den helst att då stanna på en plats. Men den är ovanlig i Europa. Och den här rackaren, den kan då när den till exempel flyger till varmare breddgrader, då flyger den ungefär med 40 km i timmen. Kanske inte låter så snabbt. Men sen under parningssäsongen, ja, då händer det någonting. Då vill den imponera på sin partner, och då flyger den hela 3 gånger så snabbt. Och man har gjort experiment och sett att den kan komma upp i hela 170 km i timmen. En del av de här experimenten har då inte publicerats, men det är alltså det är topphastigheten den kan komma upp i, vilket är helt otroligt. Men detta är då att den flyger ganska så rakt, så den får inte
vad ska man säga, flygfart med hjälp av gravitationen. Men vi ser andra fåglar som flyger ännu snabbare när de gör störtdyk. Så, då var det alltså dags att presentera det snabbaste djuret som vi har. Och det är pilgrimsfalken. Och den här ståtliga fågeln kan alltså komma upp i hela 325 km i timmen. Och det gör den när den störtdyker ner mot havet för att kunna fånga sitt byte. Den kan alltså supersnabbt vrida om sitt huvud och börja störta neråt. Och det är just att den så att säga drar ihop sina vingar, sina stjärtfjädrar och får då en aerodynamisk form som gör att den verkligen kan gå snabbt och störta lodrätt mot jorden. Och den jagar då ikapp sina byten och fångar fåglar i storlek av ungefär en duva. Den finns på alla kontinenter förutom Antarktis. Och den har även funnits ganska mycket i Sverige. Men på 50- och 60-talet då var det så att miljögifter gjorde att det blev mindre pilgrimsfalkar i Sverige. För de här miljögifterna, som till exempel DDT och kvicksilver, de gjorde att skalet på äggen blev förtunnade. Och detta gjorde att när sen honan ruvade på äggen så gick de i sönder. Men tack vare insatser som började på 70-talet så har alltså antalet pilgrimsfalkar ökat i Sverige. Sådär, då har ni alltså koll på världens fem snabbaste djur. Och en annan liten grej som är kul att ha koll på, en fun fact. Det är faktiskt att världens snabbaste landlevande djur i förhållande till sin storlek är ett kvalster som finns i Kalifornien. Den kan alltså springa 322 gånger sin kroppsstorlek per sekund. Om vi människor skulle göra det här skulle innebära att vi skulle behöva springa i 2000 km i timmen. Vilket är helt sinnessjukt. Jag hoppas att ni tittar om dagens program. Ge den jättegärna en tumme upp och ni får också gärna ge kommentarer här nere. Är det så att du är ny på vår kanal och gillar det du ser, ja, då ska du naturligtvis också passa på att prenumerera på oss. Så missar du inte våra framtida intressanta program. Ha det så bra tills vi ses nästa gång och ta hand om varandra. Hej då!